Hej, hej! Hej, Natalia heter jag. Samuel heter jag. Vi är nya franchisetagare som ska öppna nästa år i början på året någonstans på södra sidan. Just nu är vi på jakt efter en bra lokal i Nacka och Sickleområdet. Så har ni något tips till oss eller andra tips om hur vi ska driva verksamheten så tar vi tacksamt emot det. Och håll utkik här under hösten. Så fort vi vet var vi hamnar så kommer vi med ett erbjudande som det kommer vara svårt att motstå. Så vi ses senare helt enkelt. Det gör vi.